God morgon. Klockan är 7:30 och då är det väl dags att säga god morgon på riktigt. Även om jag har varit vaken ett tag och jag väl inte sover som jag alls egentligen. Så då kanske jag ska säga var ute på toa vid 5. Och sen lyssnar på podd som jag för sig inte kommer ihåg som jag tog. Så lite till jag väl sover sen dess. Men jag är trött, men känner väl ändå att nu är det dags att ge sig på dagens utmaning. En till fred utmaningar. Jag känner att jag har ganska ont i en höfta, så jag vet inte hur jag kommer kännas att cykla. Men dags att kravla ut tältet. Men hur som helst, grattis till mig på födelsedagen. Klockan är 8:20 och jag har packat ner allting. Min lägerplats är lika fin när jag lämnar den som när jag fann den. Klockan är 8:20, sa jag det precis. Ja, skitsamma. Det är vart i Sora. Och jag har inte åt någon frukost för det sista jag hade med mamma. I matväg åt jag upp igår kväll. Jag har inte sovit bra, men jag känner mig ändå ganska pigg för tillfället. Lite bättre till mods, trots allt. Försöker inte tänka på hur lång och tråkig väg jag har framför mig, utan jag tänker att jag tar en mil i taget. Och så stannar jag och stretchar lite. Och så tar jag en mil till och så jobbar jag med, sakta men säkert, söderut mot Karlstad. Men nu mot starten till Klarälvsbanan. Där uppe är Uddeholmslaa. Där var jag på dans för ett par tre helger sedan. Tyckte det var lite långt med bil att åka dit. Och när jag tog mig hit med cykel. Oj, oj. Ja, då var jag här igen då. 2 kilometer. Bara ifrån här starten slash målgången till min campingplats. Tänk om jag hade visst det innan vart jag skulle hamna. Då hade jag inte behövt. Eller då hade jag ju skett i den här väldigt långa detouren till stängda bensinmackar i Hagfors. Men det var då. Nu blickar vi framåt mot 8,9 mil till långa tråkiga raksträckor. Nej, sorry, Klarälvsbanan. Jag gillar inte dig längre. Men det är bara att köra. Hur mår kroppen idag då? Jo, bra. Faktiskt. Förutom att jag hade ont i höfta där och var stel när jag vaknade. Men det släppte bara jag kom upp och rörde på mig. Eller det är väl klart att jag kan väl känna till vissa lägen. Dock känner jag att jag har lite ont i knät. På samma sida. Så det är absolut hanterbart. Men ja, vi är ju i början på resa. Så vi får se. Blir jag för illa då får jag ju försöka
Då får jag avbryta det här och bli uppplockad. Men ja, det kommer ju inte ske i första taget. Men nu, mitt första mål är att komma till Råda och till den ICA-affären som stängde klockan 19 igår. Och inhandla lite frukost till födelsedagsbarnen. Vis av erfarenhet ifrån igår så visste jag att det fanns en bänk med fin utsikt här och dessutom i skugga just nu. Så då börjar vi med att äta frukost. Baguette ifrån ICA Råda. Där jag även fann en massa annat gött och onötigt och orimligt dyrt. Som till exempel ett Pringles-rör. Jag är ju en chipsätare av rang, så det känns ganska... skulle kunna vara min maskot där och ha ett Pringles-rör på cykeln. Men nu ska vi njuta ta frukost. Så, kaffe, baguette och även choklad. Det är väl allt man behöver för att orka med den här prövningen som väntar. Ja, positiva är jag. Första milen avklarad. Då är det bara 7,8 kvar. Det var gött med frukost. Jag behövde det. Baguette och sen även lite kaffe och choklad. Så nu humöret är ganska bra ändå. Just för tillfället. Försöker inte tänka allt för mycket på hur många timmar jag har på cykeln och hur långt det är kvar, utan ett steg i taget. Så ska nog det här gå bra. Bara cykeln håller. Banvakt Karls kabyss. Ja, här kan jag väl sätta mig och chilla en stund. Så, efter en mysig och välbehövlig lunchpaus här vid, vet du nu, banvakt Karls rastplats. Så är det dags att dra vidare mot Olsäter, är väl ganska nära, och sen ungefär 1,5 mil till Deje som blir nästa bensträckare. Så jag bara hoppar upp på sadeln igen. Tänk på det, en blir mer och mer kreativ när det gäller att fästa saker på cykeln. Här har jag ett Pringles-rör och här har jag nu lite skräp som ska följa med till närmsta soptunna som jag kommer ihåg att jag har ett ärende till. Det är det också.
Så kul i början, när den packar inför resa, då är den ju så väldigt pedantisk med hur den packar och hur den organiserar. Men allt eftersom så skiter den i det och bara improviserar, lägger ner saker där saker får plats. Hur som helst, nu fortsätter vi resa hemåt. I försagan, nu börjar det bli slitigt alltså. Jag börjar segare på slutet med mer motvind och känns som att det är lite uppför, eller så är det bara motvinden som gör sitt. Känner man inte så fräsch i kroppen längre, börjar bara ont lite här och där. Tar den en paus så känner den sig inte fräschare så länge längre. Utan en blir fort trött igen, men som sagt, när jag är i försaga så då är det 2 mil kvar, typ en timme. Jag fortsätter att snitta typ 1-2 mil i timmen. Så nu är det väl bara att bita ihop. Det är ju födelsedagsfirande som väntar på mig där hemma, så jag får se fram emot det. Tårta och en massa goda onötigheter. Karlstad kommun. Karlstad 13. 13 kilometer kvar. Sen är vi i mål. En dryg halvtimme kvar till det här äventyret. Men det är slitigt alltså, det är mer motvind på slutet. Kanske det också börjar summera den här resan. Men alltså, biter ihop här på upploppet och innan jag kommer in i stan när det blir för mycket folk runt omkring och jag får svårt att prata. Klarälvsbana, hela den, tur och retur. Jag har haft på bucketlisten rätt länge. Och nu är den gjord. Ska vi se vad tycker jag om det då. Ja, det har varit jobbigt. Igår var det jobbigt mentalt. Idag har det varit bättre överlag. Det är nu säg från deja sista 3 milen, då har det blivit mer kämpigt fysiskt. Alltså grejen med Klarälvsbanan, det är ju en gammal järnväg, så det är ju lättcyklat. Där är det. Plant och rakt. Och inga bilar. Men nej, jag tycker nog att det blir lite mer tråkigt. Det är väl något jag har insett egentligen även innan den här resan, att jag gillar ju mer landsvägar och så. Där det händer någonting. Visst, det backar är jobbigt, men det händer något. Det här blir enförmigt. Men nu ska vi ta målgången här alldeles snart. Jag gjorde det. Jag är framme. Det var det. Jag gjorde det. Nu är det bara de 4 sista kilometerna kvar hem då. Men det är lätt som en platt. Ja, men tack ska ni ha för att ni var med på den här bikepacking-äventyret. Det kommer väl fler ganska snart.
Men först får jag väl åka hem och öva på att laga punktering. Så det inte tar 2 timmar och ger mig en massa panik.